All lov, pris och tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om skydd. Jag vittnar att det inte finns någon gudom, värd, dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Han har ingen medhjälpare. Han har absolut ingen vid sin sida. Han har aldrig haft någon partner vid sin sida. Han har aldrig haft en fru. Han har aldrig blivit född. Och han har inte fött. Ingenting lik Allah subhanahu wa ta'ala. Han är den första. Han är den sista. La ilaha illa Allah. Absolut ingen annan gud finns och värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Jag vittnar att han är den enda herren, enda skaparen, enda dömaren, enda kungen som kommer att döma bland oss på domedagen. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam är hans tjänare och hans sändebud. Jag vittnar att han har överlämnat budskapet till oss i sitt klara vita sken. Den enda person som vilseledde från den är den person som är vilseledd. Medan den person som Allah subhanahu wa ta'ala väljer att vägleda kan absolut ingen vilseleda. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att hålla oss på den raka vägen. Och låta oss vara bättre och godare muslimer. Följa Allahs ord. Följa Allahs bestämmelse. Följa Allahs bok. Följa Allahs sändebud sallallahu alaihi wa sallam. Så som han vill. Så som Allah subhanahu wa ta'ala vill att vi ska följa. Så som han har lämnat till oss. Budskapet är sitt klara vita sken. Allah subhanahu wa ta'ala skickade honom för, som en barmhärtighet för oss. Så jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att både du och jag tar en del av det här barmhärtigheten. Subhanallah, när man tänker och funderar ännu djupare så ser man att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han hade ett bekymmer. Och det är bara att förmedla vidare. Han vill förmedla vidare det här vackra, ädla budskapet, subhanallah. Och allting han har förmedlat, det är inte från sig själv, det är från Allah subhanahu wa ta'ala. Så tänk, de som försummar den här informationen, de som inte tar del av den här informationen, de som inte följer den här barmhärtigheten som Allah subhanahu wa ta'ala har skänkt bland mänskligheten, subhanallah. Vilken förlust de lever i. Wallahi, vilken förlust de lever i. Och ännu värre är det på domedagen. Då de biter på sina fingrar. Subhanallah. Det är vad Allah subhanahu wa ta'ala säger. وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا يَا وَيْلَتَ لَيْتَنِي لَمْ أَتَّخِذْ فُلَانًا خَلِيلًا. Och den dag då den som har orättvist behandlat sig själv biter på sina fingrar. Och säger, å mitt ve, jag skulle ha följt vägen med profeten. Jag skulle ha följt vägen med profeten. Säg inte där du sitter idag att, vadå, följ vägen med profeten. Profeten är död för 1400 år tillbaka. Men hans sunna finns. Hans bestämmelse finns. Den boken som Allah subhanahu wa ta'ala har skänkt till honom, den finns. Istället för att byta på sina fingrar och säga jag skulle ha följt vägen med profeten. Jag skulle inte ha följt vägen av ex av människor. Han har vilselett mig. Subhanallah. Din kompis, om inte den är rättfärdig. Din väninna, om inte den är rättfärdig. Har klart för dig att hon kommer att dra dig till felaktigheter. Till dumheter. Till saker och ting som inte stämmer överens med vår religion. Subhanallah. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger as-sahibu sahib. Kamraten är dragande. Säg inte att du kontrollerar. Abilal, du vet, det är jag som ska dra den här personen till islam. Visst, lika till när du är på stan. All frestelse runt omkring dig. Bönen, dhuhr, går in. Och efter dhuhr går asr in. Subhanallah, och du missar bön efter bön. Och du ska dra din kompis till rättigheter. Det är omöjligt. Men nu går vi tillbaka till ämnet där profeten Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, han har lärt oss en stor andel av det. Halal magi. Det är precis som jag har kallat den här rubriken. Halal magi. Den ideala islamiska kvinnan. Halal magi. Nu kan någon ställa frågan till sig. Finns det någonting som är
Är det någon inom magi som är halal? Då säger jag att det finns massor med magi som är halal. Men det finns en stor andel magi som är haram. Allah subhanahu wa ta'ala säger i kapitel 2, surat al-Baqarah, där han nämner om magi. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُوا الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرُ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. سبحان الله. لَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا. ليش؟ Varför? يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen, och de har följt vägen, det som djävulena berättar för dem, subhanallah, som har varit runt om Suleiman eller under Suleimans tid. Det är inte Suleiman som har förnekat, men det är djävulena runt omkring som har förnekat sanningen. Varför? De följer trolldomen och magin som de två änglarna kom ner till Babel i Irak och lärde, subhanallah. Det är, magin är absolut förbjudet i islam. Den här typen av magi där man kan helt plötsligt trolla bort en person eller göra något annat, subhanallah. Och det var människorna som med Musa alaihi salam, när de försökte trolla. Men det är inte trolldom de hade med att göra. Det är snabbhet och skicklighet, subhanallah. وَلَكِنَّهُمْ سَحَرُوا أَعْيُنَ النَّاسِ. De trollar människornas ögon och kontrollerar det så människan ser något helt annat. Och det är det som händer, mina syskon. Denna del av trolldom är totalt haram. Är totalt haram. Det är förbjudet. Men det är en annan andel av trolldom som vi, insha'Allah, eller magi som vi, insha'Allah, med Allahs vilja kommer att tala om idag. Vem är det jag talar till idag egentligen? Jag talar till min syster. Jag talar till min dotter. Jag talar till min fru. Jag talar till min grannflicka. Jag talar till min moder. Till min moster. Till min faster. Till kvinnan. Som är en av dem som jag har nämnt. Kvinnan som finns runt om i samhället. Subhanallah. Antingen är hon en fru till mig. Eller en syster till mig. Eller en faster till mig. Eller en moster till mig. Eller en mormor till mig. Eller en farmor till mig. Eller någon släkt eller anhörig, subhanallah. Eller en barnmorska, troende, som har fött, hjälpt min mamma att krysta ut mig. Det är någon av dem här, subhanallah, som vi talar till. Som vi vill deras bästa. Som vi vill nå de här systrarna och meddela dem. Kommer någon att säga, Bilal, är det verkligen detta du ska tala om? Jag ska tala om för dig hur du kan trolla, och inte bara din man. Trolla dina barn. Och inte bara dina barn, dina grannar, din omgivning, människorna runt omkring oss. Subhanallah. Om vi stannar lite grann och jämför våra kulturer. Vi som är från Mellanöstern, vi som är från norra Afrika, vi som är från Asien och så vidare. Om vi kollar på våra kulturer och hur vi agerar oss mot barn där nere, och hur en lärarinna på en förskola eller en förskollärare gör och beter sig mot ett barn. Vad är det hon gör egentligen? Wallahi, jag säger wallahi, hon nästan trollar honom. Han vill bara dit för att möta henne. Han älskar henne. Han tänker på henne. Nu menar inte jag den typ av kärlek som ni kan bara spegla på. Han älskar den här läraren för att hon är snäll. Hon behandlar honom på ett fint sätt. Hon behandlar honom på ett fint sätt. Och det är väldigt enkelt egentligen. Varför finns du, syster, på det här jordklotet? Varför finns du på det här jordklotet? Någon kommer säga, jag vet inte. Annan kommer säga, för att njuta av livet. Tredje kommer säga, för att leva och prövas. Och andra säger, för att be. Och så vidare. Subhanallah. Svaret är, vi finns på det här jordklotet för att dyrka Allah subhanahu wa ta'ala. Vad är dyrkan till Allah subhanahu wa ta'ala? Är det bara att be? Är det bara att ställa sig på bönemattan och ben? Är det det som är dyrkan till Allah subhanahu wa ta'ala? Är det bara att fasta under Ramadan? Nej. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam, han säger ett uttalande, och det här uttalandet är underbart från profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Han säger,
om kvinnan iza sallat al-mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha adkhuli al-janna min ayyi abwab al-janna shi'ti. Och den här hadisen är från Ibn Hibban och den är autentisk från Abu Huraira, den är autentisk enligt Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, må Allah subhanahu wa ta'ala vara barmhärtig till över hans själ. Och låta oss träffa honom i paradiset. Och låta oss krama honom i paradiset. En underbar ädel sheikh som har hjälpt oss för att få fram hadiserna om de är autentiska eller inte. Vad är det han säger? Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam säger enligt Abu Huraira: om kvinnan ber sina 5 dagliga böner, fastar sin månad, alltså Ramadan, ber sina 5 dagliga böner, fastar sin månad, ta vara på sin kyskhet och hasanat farjaha, alltså låter inte någon röra henne utom hennes man. Klar, enkel, tydlig svenska. Okay? Ta vara på sin kyskhet och lyder sin man, kommer det att sägas till henne på domedagen. Du får lov att tillträda paradiset från vilken port du än vill utav de här 8 portarna. Allahu akbar. Vid Allah. När man väl hör detta, att kvinnan behöver inte göra mer än så egentligen, så kan hon tillträda paradiset. Systern, vad väntar du på? Systern, vad väntar du på? Frun, kom igen. Mamma, kom igen. Någonting måste man verkligen sätta igång. Det är att be sina 5 dagliga böner i tid, fasta månaden av Ramadan, och sen ta vara på sin kyskhet. Bönen är väldigt enkelt. Ramadan är väldigt enkelt. Ni går ner i vikt också. Vad är det mer, subhanallah? Ta vara på kyskhet. 95% av systrarna. Nu kommer Bilal säga 95%. Vad händer med de 5%? Vi snackar om dem sen. 95% av systrarna. Ta vara på sin kyskhet. Vad är det som är kvar? Lyder sin man. Vadå? Menar du att jag ska lyda min man? Allt han säger. Nej. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger: innama ta'atu bil ma'ruf. Innama ta'atu bil ma'ruf. Sannoliken så är lydnad i det som är igenkänt, ma'ruf, det som Allah subhanahu wa ta'ala accepterar. Om din man ber dig att utföra en handling som Allah subhanahu wa ta'ala har förbjudit, då ska du absolut inte lyda honom. Då ska du absolut inte lyda honom, subhanallah. Men du ska lyda din man. Du ska veta hur du ska hantera din man. Du ska veta hur du ska hantera din man. Din man, precis som en, när du väl gifter dig som en nygift, det är precis som en liten nybakat deg. Eller en deg som du har precis blandat ihop. Du kan forma den precis som du vill. Wallahi, du kan få ut vilken symbol du än vill av den. Men det är du som styr den. Jag säger det är du som styr den. Det är ingen annan som styr den. Det är du som bestämmer hur hårt den ska vara. Det är du som ska bestämma när den ska attackera dig. Det är du som ska bestämma om den ska attackera dig. Det är du som ska bestämma hur pass mjuk den ska vara mot dig. Det är du som blandar in det. Det är du som, subhanallah, styr hela bakelsen. Om vi ska nu, förlåt alla killar, om vi ska kalla det för, som en bakelse. Eller likna det som en bakelse. Du bestämmer själv. Subhanallah, i våra länder det finns ju massor med shuyukh. Shuyukh är alltså människor som tillhör religionen, som lurar kvinnor. Kvinnan går dit till honom och säger: åh sheikh, snälla, min man, han är inte kär i mig, vad ska jag göra? Så lurar han henne, gör det och blandar det i honom innan maträtten, och så dumheter, wallahi, rent dumheter. Men subhanallah, ibland, och det har hänt och det har berättats, och det var en sheikh på nätet som jag har, Mohammed Hassan och Mohammed Said Raslan. Bägge två har berättat den här berättelsen, subhanallah. Och den är autentisk. En kvinna som gick till en sheikh. Vad var hennes problem? Min man älskar inte mig, jag vill gärna få honom att älska mig. Jag vill gärna behålla honom för mig själv. Jag vill inte att han ska titta utåt. Jag vill inte. Det här var en äkta sheikh. En sheikh med ren tawhid i hjärtat. En sheikh med ren iman i hjärtat. En sheikh som verkligen fruktar Allah subhanahu wa ta'ala. Vad sa han till henne? Okej, syster, väldigt enkelt. Så här ska du göra. Du måste köpa dig en halv liter mjölk.
av en viss sort. Du ska hämta den blandningen tillsammans. Vi säger bara olika örter. Du ska hämta det. Plus att du ska hämta ett hårstrå från en apa. Hon blir lite förvånad. Men hon vill komma till ett resultat. Vad gjorde hon? Subhanallah. Hon gick och samlade ihop de här olika örterna från olika ställen och kämpade. Och sen, subhanallah, vad är det som är kvar? Ett hårstrå ifrån mustaschen eller skägget på en apa. Så börjar hon gå till en zoo. Och där befann sig apan. Och hon försökte göra sitt bästa för att kunna dra ett hårstrå från en apa. Hon, subhanallah, varenda morgon går hon iväg på morgonen, lämnar barnen på dagis och går och köper lite bananer och lite mjölk och lite annat och går till zoon och försöker leka med den här apan och klappa honom och göra allting under en hel månad. Och hon lyckades inte. Hon gick tillbaks till sheikhen. Må Allah subhanahu wa ta'ala belöna den här sheikhen. Hon sa till honom, sheikh, snälla, jag har gjort allt. Allt du ville har jag här framför dig på bordet. Utom hårstrå från en apa. Lyckades du inte, sa han. Nej, jag lyckades inte. Det var nästan omöjligt. Vad gjorde du? Så sa hon och berättade. Varenda morgon jag gick dit, jag klappade honom. Jag köpte bananer, jag köpte mjölk, jag köpte allt han ville. Till och med så spelade jag som en apa framför honom. Men jag lyckades inte få tag i hårstrå från honom. Så sa han, subhanallah. Vad galen du är, sa han till henne. Du har kämpat under en hel månad med en apa för att få tag i ett hårstrå. Och du har inte lyckats att kämpa en dag med din man för att kunna vinna hans hjärta. Subhanallah. Det säger sig självt. Hon har inte provat med sin man. Hon har absolut inte provat med sin man. Så att hur skulle en sån här person vinna? Och nu när jag talar om detta, det är inte tanken eller meningen att vi ska tala om en kvinna i hemmet, att hon ska bara vinna sin man i hemmet. Det där är en del. När hon väl har vunnit sin man i sitt eget hem, kommer hon att vara en helt annan person ute. Kommer hon vara en helt annan person på arbetsplatsen? Kommer hon att vara en helt annan person mot barnen, mot grannar, mot samhället? Helt plötsligt så är hon en da'ia, en som kallar till islam utan att hon behöver öppna munnen. Varför? Hon beter sig på rätt sätt. Hon utför bra saker. Hon gör det på så som Allah subhanahu wa ta'ala vill. Går hon på dagis och det är Halloween, så säger hon till barnen och lär barnen att det är haram. Lucia, det är haram. Punkt slut. Ingenting som tillhör vår religion. Subhanallah. Har du sett en icke-troende som firar våra högtider? Nej. De kommer inte göra det heller. Det är helt öppet. Säg det så. De som jobbar, icke-muslimer som jobbar i Riyadh, som jobbar i Jeddah, som jobbar i Egypten, som jobbar i Kuwait, som jobbar i alla de här muslimska länderna. Fastar de när Ramadan kommer? Det gör de inte. Subhanallah. Så de här högtiderna är inte för oss. Den här kvinnan, när hon hade vunnit sin man, härskat över sin man. Bilal, vad är det du säger? Härskat över sin man. Ja. Vem är det som bestämmer hemma? Det är kvinnan som bestämmer. Du får säga precis vad du vill. Men Bilal, Allah subhanahu wa ta'ala säger Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'd. Visst. Jag säger till dig, det stämmer. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Män har steget över kvinnan vad gäller bestämmelse. Men vad gäller det sättet som de spenderar. Subhanallah. Men vem är det som tar hand om dina barn, min bror? Ta det lugnt nu. Ta det lugnt. Vem är det som tar hand om dina barn när du är på jobbet? Det är din fru. Vem är det som tar hand om dina barn när du inte är hemma med dina kompisar? Det är din fru. Så vem är det som bestämmer egentligen? Vem är det som lär barnen? Vem är det som lär barnen? Det är din kvinna. Subhanallah. Vad är det du gör? Du sitter 2-3 timmar. Ta mig som ett exempel. Från klockan 8 på morgonen har jag varit på jobbet. Och så efter 8 till 5:30 så kom jag hit till den här lokalen, förberedde föreläsningen. Och nu sitter jag här och föreläser för er. Vem är det som tar hand om mina barn hemma? Det är min dyrbara fru. Har jag väl fått henne att komma in på den banan och meddelat henne och lärt henne att du sköter, du hjälper mig. Du utför en del av da'wa tillsammans med mig. Du gör din da'wa med barnen och tar hand om dem och uppfostrar dem och lär dem. Medan jag gör något annat. Då har vi delat.
Det är klart utan tveka att hon kommer att få lika mycket belöning. Så att vad är det hon har gjort egentligen från början? Hon har format om mig. Va? Bilal, erkänner du detta nu till oss? Jag erkänner. Hon har format om mig så att vi skulle fungera ihop på ett bra sätt. Hur kan en kvinna trolla sin egen man? Köpa hans hjärta. Jag säger köpa hans hjärta. Eller kontrollera hans hjärta. Utan att begå någonting som är haram. Eller gå till någon sheikh för att fixa en blandning. Eller gå till någon annan för att typ fixa någon medel. Eller gå till en läkare. Sådana här saker, subhanallah. Det är du själv, syster, som bestämmer hur du ska göra. Och det finns massor med punkter. Det finns massor med punkter. Men problemet är, vi vill bara över en natt se ett resultat. Och sånt här kan man aldrig få uppleva. Sånt här resultat måste man bearbeta. Och börja redan. Börja redan. När börjas det? Precis. När och den dagen du väljer din egen man. Eller du accepterar den man som kommer till dig. Om han är troende eller icke-troende. Praktiserande eller icke-praktiserande. För att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam han sa: Tunkahul mar'atu li arba. Man gifter sig med en kvinna för fyra anledningar. Tunkahul mar'atu li arba. Man gifter sig med kvinnan för fyra olika anledningar. Skönheten, släktskap, status och religiös beteende. Subhanallah. Och religiös beteende. Vad säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ta den med religiös beteende. Må dina händer dammas. Alltså fyllas med damm. Subhanallah. Varför? För att om jag väljer en syster som jag ska gifta mig med, som inte är praktiserande troende, har slöja på sig. Hur kan jag i hela världen som en man övertyga henne och ha en slöja på sig? Du syster som säger att jag ska inte ta på mig hijab, det är inte dags än, jag är fortfarande för ung, men inshallah, när kommer du göra det? När jag har gift mig. Och vilken klok person kommer att välja dig egentligen om inte du har hijab? Men det finns ju många. Visst, vad kommer du säga sen? När han säger det är dags att ta på dig hijab. Ja, bara så du vet, den dagen du gifter dig med mig så har du accepterat mig utan hijab. Så varför ska du ändra dig nu? Är det inte så? Man har fått uppleva stora problem med många ungdomar, med många män, med många människor. De här, det som jag säger och sättet som jag sa det, ändrade lite tonen. Det är exakt så man hörde. Så att syster, du bestämmer precis från början. Och bror, du bestämmer precis från början. Vad är det du ger dig på? Vad är det du ger dig på? Den dagen när jag flyttar med mina barn till en stor stad. Då måste jag räkna med att det här är en stor stad. Då måste jag ta tag i det från början. Och det är likadant. Du väljer en man utan religion. Det tar 2, 3, 4 år. Sen lämnar han dig. Jag menar inte lämna dig att han begår skilsmässa. Men han lämnar dig. Du är hemma. Du är hemma. Och tar hand om barnen. Och vad är det som händer? Subhanallah al-Ali al-Azim. Han är ute med sina kompisar. Han beter sig så som han vill. Han är... Jag vet inte vad han håller på med. Och kommer sent om nätterna. Trött. Har inte tid till dig. Knappt du hinner somna innan han kommer. Varför? Du har haft jättejobbiga dagar med barnen. Du skulle tvätta, du skulle diska, du skulle laga mat, du är trött. Och så kommer han sent och du sover. Och subhanallah, dagen efter går han till jobb och du börjar på nytt. Och så har inte ni tid till varandra. Till slut så blir det värre och värre. Det blir värre och värre. Subhanallah, min syster. Så redan från början skulle du ha bestämt vad är det du vill. Skulle du från början ha bestämt hur du skulle agera detta. Okej, okay. Hur kan en syster trolla? Hur kan en syster trolla sin egen man? Då Allah subhanahu wa ta'ala säger: وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Och bland er, alltså man och kvinna, så lade Allah subhanahu wa ta'ala مَوَدَّة, harmoni, kärlekskap och barmhärtighet. Det finns mellan varje man och kvinna. Men det gäller att hitta nycklar till de här sakerna. Det gäller att hitta nycklar till de här sakerna. Och nycklarna har du, syster. Jag säger, jag ber om ursäkt att jag inte talar till mannen, till män just nu. Men det är du som har nycklarna. Det är du som sitter på nycklarna.
Det är du som inte kan använda nycklarna. Det är du som inte kan ta fram nycklarna vid rätt tillfälle. Det är du som sitter på all det här kunskap och beteende. Subhanallah. Vad vill en man när man har varit ute på jobbet och kommit hem? Så varför egentligen kommer man hem? För att kasta bakom sig all världsliga bekymmer. Man kom hem till sig själv för att bli bemött av en kvinna. En kvinna som har fixat till sig själv. En kvinna som har förberett sig själv. En kvinna som har kanske städat hemmet. Som har lagat mat till honom. Som tar emot honom. Redan vid det stunden han öppnar dörren. Eller om han knackar på dörren så har du öppnat till honom. Där börjar trolldomen. Inte utanför hemmet. Utanför hemmet kommer vi att komma till snart. Men där börjar trolldomen. Vad är det som kan hindra dig, syster, att öppna dörren för honom? Ta av honom jackan. Bilal, vad är det du håller på att säga? Ska jag ta av honom jackan? Vadå? Han är lika mycket människa som mig. Subhanallah al-Ali al-Azim. Han är lika mycket människa som dig. Absolut. Det finns ingen skillnad mellan dig och honom hos Allah subhanahu wa ta'ala. Men vad hjälper det om du tar av honom jackan? Säg till honom, välkommen hem, vi har saknat dig idag. Några ord kostar ingenting. Min mamma brukar alltid säga, ett ord kostar ingenting. Vad är det man brukar annars säga? Hon sitter i stora rummet, han har slutat jobbet klockan 19. Hon kommer kanske hem klockan 20:30. Sitter hon i stora rummet och tittar på tv. Så du kom hem nu? Är det dags att komma hem nu? Lämna mig ensam hela dagen. Subhanallah. Du vet inte vad som har hänt med honom. Du vet inte vad som har hänt med honom. Gå dit och möt honom vid dörren. Ta av honom jackan. Säg välkommen hem, vi har saknat dig. Vad spelar det för roll om du ger honom en kram? Ärligt nu, förlåt. Jag vet inte vem jag talar med just nu. Men vad spelar det för roll om du ger honom en kram? Säg vi har saknat dig. Ja, så gjorde vi när vi var nygifta. Men sen efteråt, när jag har tagit några månader, så slutar vi göra det. Jaha, när du var nygift så var du lycklig. Var du inte det? Visst. Vad är det som har ändrat? Du är fortfarande gift. Och det är fortfarande samma person. Varför har du slutat med sådana här saker som verkligen kan väcka liv i honom? Subhanallah. Män egentligen vill inte titta på en annan kvinna. Men kvinnan kan tvinga en man att titta på en annan kvinna. Varför? Subhanallah. Hur ofta har man inte hört talas om systrar som gör sig eller förskönar sig själva då de ska ut med sin man till ett köpcenter? Subhanallah. Medan när han kom hem så är hon hur slarvig som helst med sitt beteende. Varför duschar du inte innan du tar emot honom? Du vet att han kom hem 7:30. Förlåt, det här är trolldom. Du köper honom. Du fångar honom. Wallahi, du fångar honom. Ta reda på vilken doft är det han tycker om bäst. Förbered duschen för honom när han kom hem. Säg, älskling, du har jobbat hårt idag. Duschen väntar på dig. Så går han in i duschen, subhanallah. Och väldigt för enkla saker. Det här är, förlåt, men det är lite för mycket, det vet jag. Men vad spelar det för roll om du har förberett duschen där? Parfumerat handdukarna och tänt några ljus och satt han in i duschrummet. Okej? Okay? Och han går in och duschar och tar på sig badrocken och går ut till dig. Subhanallah. Jag tänker inte på något annat, så gå inte in i de barnen. Men bara det beteendet att han ser att du bryr dig om honom. Bara det. Wallahi, det är guld värt. Wallahi, jag säger wallahi, det är guld värt. Så att beteendet, när du väl tar emot honom, när du väl talar till honom, säg alltid något gott till honom, något fint. Vi är lättlurade. Jag säger det, vi män är lättlurade. Ett ord kan ändra på oss. Ett ord kan ändra på oss. En smileys från sin egen fru, subhanallah, kan ändra på hela tillståndet. Låt inte din man vara arg på dig mer än 3 nätter. Om det är 2 nätter, så den tredje ska du se till att göra honom nöjd. På vilket sätt som helst. Jaha, så jag ska ge upp och visa att jag är svag? Nej, du är inte svag. Du lyder ditt sändebud, sallallahu alaihi wasallam.
Det är inte tillåtet för en kvinna som tror på Allah och den yttersta dagen att låta sin man vara alltså arg på henne mer än 3 nätter. Alla änglar förbannar henne enligt hadisen. Änglarna förbannar henne enligt hadisen. Hur skulle kvinnan få framgång om änglarna skickar henne förbannelse dag in dag ut? Varför? För att hennes man är inte nöjd med henne. Varför är inte hennes man nöjd med henne? För att hon har varit, låt oss säga att han har varit uppkäftig. Han har varit uppkäftig. Du kan få honom vara fin i käften. Förlåt. Du kan få honom vara på ett annat beteende i munnen. Vadå? Han säger fula ord. Säger du något gott till honom? Subhanallah. Wa hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan. När du väl har gjort det 3 gånger. Tro mig, han kommer inte säga något dåligt längre. Han kommer skämmas. Man visar inte att du är arg. Ta det. Och när du väl tar emot de här orden. Du hör från honom. Med avsikten att du vill ändra på honom. Med avsikten att du står ut för Allah subhanahu wa ta'ala. Med avsikten att du inte vill göra din man nöjd. Med arg. För att du vill lyda honom. Så länge det inte strider mot Allah subhanahu wa ta'ala. Kommer han att skämmas. Han kommer att be om ursäkt. Han kommer att be dig om ursäkt. Det har du också ett sätt som du har vunnit honom till dig. Du har verkligen vunnit honom till dig. På många olika sätt. Subhanallah. På många olika sätt har du vunnit honom. En man kanske vid 16, 17, 18, 19, 22 års ålder. Okej? Okay, är ute efter en vacker fru. En vacker fru. Okej? Okay? Men sen när man väl har kommit upp till ålder. Och vill öppna en lägenhet. Det är inte skönheten som spelar roll längre. Skönheten har absolut ingen betydelse överhuvudtaget. Har absolut ingen betydelse egentligen. Det är beteendet. Det är beteendet. Det är agerandet. Det är hjälpsamheten. Det är hjälpsamheten. En man älskar en kvinna som ber sina 5 dagliga böner. Wallahi, även en icke-praktiserande man. En icke-praktiserande man. Älskar att se en kvinna. Eller har med att göra med en kvinna som ber. För det första så vet han att om hon lyder sin herre, Allah subhanahu wa ta'ala. Då vet jag att det är en kvinna som jag kan lita på. Det är det första. Så försökt visa honom. Påminna honom. Det är dags för isha nu. Ska vi be tillsammans? Vad säger du om att du är böneledare för mig? Så kan jag be bakom dig. Du säger sådana här saker subhanallah på så sätt. Så börjar han älska dig och titta på det på ett annat sätt. Det är inte skönheten längre. Det är inte blåa ögon. Det är inte brunt hår längre. Han har redan gift sig med dig. Han kommer inte skilja sig på grund av att du inte har de här blåa ögonen. Han har redan valt dig och accepterat dig så som du är. Nu ska du se till att locka honom. Vinna honom. Härska över honom. På ditt beteende. Ditt agerande. Subhanallah. Så att visa inte honom för många fel som han gör. Gör han fel, försök visa det på ett fint sätt. Visa det på ett fint sätt. Du behöver inte visa det på ett så sätt så att du säger till honom och påpekar, du är felaktig, kolla vad du har gjort. Och det är hit och det är dit. Det kommer att skapa sorg i honom. Och såret som du skapar i honom, eller det han skapar i dig. Det kan ta tid att läka. Det kan ta tid att läka. Ibland läker det inte. Ibland läker det inte. Så att se till att välja ut dina ord. Välja ut dina beteende. Välja ut och ha avsikten för Allah subhanahu wa ta'ala skull. Inte för något annat. För Allah subhanahu wa ta'ala skull. För att om din man är nöjd med dig. Kommer Allah subhanahu wa ta'ala att vara nöjd med dig. Och han kommer att älska dig. Ha klart för dig. Eller Sahih Muslim från Abu Huraira. Säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Om Allah älskar en person så kallar han på Jibril. Och Jibril kallar på änglarna i himlen. Och därefter kallar änglarna på himlen. Ya ahla sama. Så att de kallar på alla änglarna i himlen. Och vad är det som händer? Fayuda'u lahu al-qabul. Man får acceptans på jorden. Vad är det för kabul man får?
Subhanallah. Hur skulle Allah subhanahu wa ta'ala ge dig lycka med din man i ditt eget hem om Allah subhanahu wa ta'ala inte är nöjd med dig? Det är omöjligt. Du kommer aldrig att komma dit. Du kommer aldrig att komma dit, syster. Så att, som sagt, försök inte att du visa att du är starkare än honom. Försök inte att visa att du är starkare än honom. Visst, du kan sätta ihop en bokhylla från Ikea. Han misslyckades igår. Säg inte att det är du som har gjort det. Säg min bror har kommit. Kalla in på din bror. Och låt han bara vara med dig. Säg min bror var här och vi satte ihop bokhyllan. Punkt slut. Visa inte att du är starkare än honom. Subhanallah. Och sen, en annan punkt. Gnäll inte för mycket för honom. Att du har ont hit, ta ont dit, fram tillbaka. Utom det som är nödvändigt. Utom det som är nödvändigt. För att om du säger för mycket, till slut så är du en gnällig kvinna. Han kommer hem, så kommer han, nej, lägg av nu. Nu kommer hon börja gnälla igen. Alltså, jag orkar inte detta. Nej, men jag går ut och sätter mig med kompisarna in på stan. Och så tar vi en fika där. Och så är vi hungriga efter att ta en pizza. Och så, alhamdulillah, när jag kom hem så hade hon somnat perfekt. Och så vill han inte. Och så går han in, subhanallah, in i sängkammaren. Så vad är det han ser? Två stycken barn som sover på hans plats. Ännu bättre. Ahsan. På arabiska. Okej, då sover jag på soffan där ute. Vaknar man är helt stel i nacken. Man går till jobbet, man vet inte hur man ska jobba. Och subhanallah, kommer hem arg för att man inte har sovit på sin plats. Allt detta på grund av vad? Slarv. Slarv. Lär dina barn. Det är också från trolldom. Att lära dina barn att sova på sina platser. Lär dem att sova på sina platser. Gå in till dem och berätta en berättelse för dem. Godnattsaga. Ta en följeslagare och snacka om det. Ta vad som helst. Läs någonting för dem tills de har somnat på sina egna platser. Lär dina barn också att inte öppna dörren över er när ni sover i hemmet. Lär dem att knacka. Allt detta, det skapar lyckan hemma. Wallahi, den har med sig endast lycka, inget annat. Du kommer säga nu, Bilal, vad är det du säger egentligen? Allt detta du har nämnt är små saker. Samla ihop många små saker. Det blir stora problem. Det blir stora problem. Plus att han har jobbat en hel dag. Plus att han har blivit sparkad från jobbet och inte vet vad han ska göra. Plus att A-kassan vill inte betala ut. Plus att Försäkringskassan har ställt till problem. Plus att han har bråkat med grannen. Han har blivit av med cykeln. Och det är han som har blivit beskyld för detta. Och han har aldrig cyklat i hela sitt liv. Men ändå för att han är utlänning. Han har blivit beskyld. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Massor med bekymmer. Så ska han komma hem också och bli överraskad av gnäll från din sida? Nej. Försök stå ut. Stå ut. Sen finns det en annan trollmedel. Vad är det? Massageolja. Va? Massageolja, precis. Köp lite massageolja som luktar gott. Vaniljsmak, jordgubb, bananer, apelsiner. Wallah, jag vet inte vilka sorts det finns. Okej? Okay? Säg till honom. Okej? Okay? Idag har du jobbat hårt. Idag ska jag massera din rygg. Han kommer bli överraskad. Han kommer bli överraskad. Wallah, nästa gång han kommer bara räkna timmarna för att komma hem. Varför? Det har gått en vecka och nu är det dags. Subhanallah. Han vill skynda sig hem. Varför? För att möta sin fru. När han är på jobb, skicka ett fint sms. Säg till honom, vi har saknat dig idag. Inget annat, bara vi har saknat dig idag. Det är guld värd, wallahi det är guld värd. Säg, vi har saknat dig idag. Kommer du äta med oss ikväll? Eller säg, jag har gett mat till barnen. Okay? Jag ger olika exempel. Jag har redan gett mat till barnet som de har fixat. Jag kommer inte äta förrän du kommer. Vi vill äta tillsammans. Fixa lite jättefint matbord. Släck belysningen i taket. Tänd ett litet ljus där och sitt och ät med honom. Bilal, vad är det du säger? Ska vi leva så hela livet, subhanallah? Du ska försöka kämpa för att kunna vinna din man, syster. Du ska försöka kämpa för att vinna din egen man. Det här är din egen man. Vem är det du har när dina barn har blivit gamla? Vem är det som är hos dig? Och du är hos vem? Det är din man. Du kommer endast att ha honom och han kommer endast att ha dig. Och ingen annan kommer att vara kvar till er. Så att, syster, det finns ju många, många saker som en man älskar. En man älskar en barmhärtig kvinna. Som är så mjuk, som är snäll, som är hjälpsam. Som påminner honom om goda saker. Subhanallah. Som påminner honom om goda saker. Köp en present till honom då och då.
Ja, men vadå, det är hans pengar. Det spelar ingen roll. Även om det är hans pengar. Han kommer bli överlycklig när han har fått någonting. Profeten Muhammad s.a.w. Vad är det han säger? Tahadu, tahabu. Så ge varandra presenter. Kommer ni att älska varandra? Och du bror, kom igen nu. Köp hem en blomma med dig. Kom igen. Köp 10 blommor. Subhanallah, kostar 30 spänn. Göm dem bakom ryggen precis som alla andra. Och så bara knacka på dörren och säga varsågod. Det här är till dig. Subhanallah. Hon kommer låta de här blommorna torka. Hon kommer hänga den på vägen. Och hon kommer flytta dem med sig. Och när de väl har torkat ordentligt lägger hon in dem i en bok. Varför då? Jag fick dem från min man för 10 år sedan. Har du inte fått en blomma sedan dess? Nej. Subhanallah. Kostar ingenting. Har du inga pengar? Wallahi, om du samlar en pantburk på gatan under 10 dagar så har du i alla fall köpt 2 blommor med dig hem. Enkelt. Enkelt. Du slösar dina pengar på cigaretter. Du slösar dina pengar på allt möjligt. När du går ut och äter med dina kompisar så bestämmer du att du ska bjuda. Du ska visa att du är man. Du ska visa att du är rik. Du ska visa. Subhanallah. Säg till dem. Hej, var och en betalar sin pizza själv. Köp en blomma med dig hem istället. Så att det blir ömsesidigt här. Du möter honom på godheter. Kommer han att möta dig tillbaks med ännu bättre. Med ännu bättre. Jag säger det igen. Du är som du är. I utseende. Okej? Han har redan valt dig. Nu ska ni låta samspelet. Ett äktenskap är ingen mall som man ska följa. Ett äktenskap är ett samspel. Ge och ta. Ge och ta. Acceptera någonting och försumma annat. Vet du om att han har kommit hem och han är trött och barnen skriker eller barnen har en feber? Det spelar ingen roll. Du kan ta in barnet i rummet. Vadå ska jag? Vad är det du säger, Bila? Wallahi, gör det. Gör det. Säg till honom och säg det. Säg, jag vet om du har jobbat väldigt hårt idag och du är trött, så jag kan se till att gå in med barnen in till rummet och natta dem medan de gnäller. Och sen när de har sovit så kommer jag ut till dig. Du kan inte duscha så länge. Subhanallah. Han bara kommer tänka, vad är det för kvinna? Hur har hon blivit förändrad på det här sättet? Vad är det som har hänt? Vad är det som har hänt henne? Subhanallah. Och vet du om att din man kommer hem vid en viss klockslag. Se till att inte ha dina väninnor hemma. Din man kommer hem för att ta det lugnt i sitt eget hem. Dina väninnor kan du umgås med när din man är inte hemma. När din man är på jobbet. När din man är bortrest kan du umgås med dina väninnor. Men sen när du vet om att din man kommer från jobbet så ska du undvika. Visst, du kan ha en sån här tjejkväll någon dag. Det är tillåtet. Då har du samtalat med honom. Det är mycket vi har att lära oss från det systemet vi lever i. Subhanallah. Vi ser detta. Icke-troende. Använder mycket av det som jag säger. Men detta kom från islam. Islam beordrar oss att beordra oss som, eller beordra tjejerna eller kvinnorna att ta hand om sina män. Det är islam. Det är inte ett liv som de lever. De har mycket från islam. Subhanallah. Så att mina syskon, mina systrar, mina bröder, se till att utföra de här som jag har sagt. Var ärlig mot din man. Oavsett vad som händer, var ärlig mot honom. Dölj aldrig någonting för honom. Han kommer få reda på det förr eller senare. Och när han väl får reda på att det är felaktigt, då är det du som inte kan förklara dig själv. Han kommer tappa förtroende för dig. Han kommer inte att lita på dig. Han kommer inte att vilja lyssna någonting från dig. Oavsett hur mycket du ska försöka gottgöra det, kommer du att misslyckas. Det kommer vara i hans huvud. Säg sanning. Oavsett, säg sanningen. Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam blev tillfrågad. Kan en troende begå otukt zina? Han sa, en troende kan begå otukt. Kan en troende snatta? Så säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, en troende kan snatta. Och tredje frågan, kan en troende ljuga? Så sa profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, en troende kan inte ljuga. En troende kan inte ljuga. Var ärlig. Jag säger det en gång till. Var ärlig mot honom. Oavsett vad som händer. Oavsett vad som händer. Oavsett vad det kostar.
oavsett vad det kostar. Jag har en son hemma som är 6 år nästan. Subhanallah. Wallahi, han gör dumma saker många gånger. Men det som får mig att bli tyst, jag öppnar inte munnen. Wallahi, jag kramar honom istället för att bli arg på honom. Varför? Han är ärlig. Jag säger inte för att ni ska säga att Bilals barn är ärliga. Det är bara en som är ärlig. De andra, Allah al-musta'an. Okej? Men han är ärlig. Han är ärlig och han vet om att han är ärlig. När han har gjort någonting, wallahi, han säger, pappa, det är jag. Subhanallah. När han säger, pappa, det är jag. Khalas, jag kan inte göra annat. Wallahi, en gång belönade jag honom bara för att han var ärlig. Så att han älskar att vara ärlig nu. Likadant. Din fru begår någonting, khalas. Hon säger att det har hänt detta, bla bla bla. Alhamdulillah, qadabullahi wa ma sha'a fa'al. Anas ibn Malik, med Allah subhanahu wa ta'ala var nöjd med honom. Han betjänade profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam i x antal år. Och han säger, jag har aldrig hört honom säga uff. Jag har aldrig hört säga honom, varför har du gjort detta istället för det? Men när det väl har hänt någonting, så säger han, qadabullahi wa ma sha'a fa'al. Eller qadabullahi wa ma sha'a fa'al. Två olika sätt att kunna läsa det här ordet. Qadar och qaddar. Allah har förut bestämt och detta är Allahs bestämmelse. Och det som Allah vill har blivit. Subhanallah. Så att ärligheten, syster, är väldigt viktigt. Att vara ödmjuk framför honom. Att vara ödmjuk framför honom. Att inte berätta för mycket och ta av dina släktproblem och så vidare. För att han har säkert själv massor med problem. Det känns att du överbelastar honom. Och det, vissa män kan inte klara inte av att höra för mycket problem. För att vissa män kan bara ta till sig problem, subhanallah. Så att en snäll, ödmjuk kvinna. Wallahi, hon kan släcka värdet hos sin man. Hon kan släcka värdet hos sin man. Och om din man, syster. Om din man. Bli arg väldigt fort. Ha klart för dig att han kan bli nöjd väldigt fort. Så detta är en god egenskap. Säg inte att min man, han tål inte ens att jag öppnar munnen utan att han blir arg. Så ha klart för dig. Du har lätt att vinna honom tillbaka. Men försök du också. Försök du också. Subhanallah. En kvinna, jag avslutar med det. En kvinna, precis som ett lock för en man. Vad menar du, Bilal? Lock? Va? Okej, okay. Ta en gryta. Mannen är en gryta. Och vad är det som kan dölja innehållet på grytan? Det är kvinnan. Är sant? Det är det. Alhamdulillah, jag menar att du gick med på det. Du är locket för din man. Dina bekymmer hemma. Dina problem hemma. Allt som händer i ditt hem. Aldrig någon ska få reda på det. Inte din bästa väninna. Inte din mamma. Inte din bror. Inte din släkt, i dina släkter. Inte din vän. Och glöm Facebook. Glöm Facebook. Helt och hållet vad gäller dina hemproblem. Subhanallah. Man läser om en syster. Jaha, och nu har jag bråkat med min man igen. Han är inte klok. Subhanallah. Hon skriver detta på Facebook. Och nu har jag bråkat med min man igen. Han är inte klok. Subhanallah. Alltså vad är det för syster? Hon avslöjar sin egen man på Facebook. Okej, det händer inte ofta att folk gör det. Det är rätt. Men låt inte någon annan få reda på detta. För att har du bekymmer idag, tro mig, en vecka så är det borta. Ett halvår så har du glömt bort det helt och hållet. Du skrattar åt det. Du skrattar åt det. Och ha klart för dig, syster. Ha klart för dig, jag säger det en gång till. Ha klart för dig. Den gången det händer ett litet problem och vi avslutar inshallah med det. Den gången det händer ett litet problem. Den gången det händer ett litet problem hemma. Din man kanske kan glömma den dagen efter eller 2 dagar senare. Men när han väl ser att din bror har fått reda på problem i hans eget hem. Eller hans bror. Eller din mamma. Eller hans mamma. Vad kommer hända? Nu kommer han att bli envis. Så du har blandat in familjerna. Okej. Okay. Låt familjen hjälpa dig om du vill. Jag ger mig iväg 3-4 veckor till Palestina, eller till Irak, eller till Somalien, eller till Tunisien. Där kommer jag att leva med mina släkter. Så klarar du dig själv, jag kommer tillbaka snart. Visst? Han kommer bara envisas mot dig. Så dina problem hemma, du ska lägga lock på dem. De ska aldrig gå utanför lägenheten. Och bråka aldrig framför dina barn. Dividera aldrig framför dina barn. Dividera aldrig framför någon. Stäng av mobiltelefonen.
Så att inte du snackar i mobiltelefonen och helt plötsligt kommer han in och han har varit arg och så börjar han skälla ut dig och så går det ut. Var försiktig min syster. Så att när du väl har gjort en del av det man har sagt, ämnet är väldigt brett och det finns mycket att tala om. Men det här är grundläggande tips. Wallahi, om du följer de här tipsen och har avsikten för att Allah subhanahu wa ta'ala ska ge dig lycka, ska ge dig framgång, tro mig, du kommer inshallah att lyckas. Inna Allah la yudi'a ajra al-muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala försummar inte de som beter sig väl, deras belöning och deras handling. Allah subhanahu wa ta'ala kommer aldrig att försumma detta, men han testar dig. Och Allah kanske testar dig med din man. Och bror, kanske Allah testar dig med din fru. Och kanske han testar dig med dina barn. Han kanske testar dig med dina grannar. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Som har skapat liv. Kolla nu vad ulama har sagt. Allah subhanahu wa ta'ala nämner döden innan livet. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata. Han som har skapat döden och livet. För att testa er. Sätta er på prov. Vem är det som utför bättre handlingar? Visa dig själv. Visa din man. Visa omgivningen. Okej? Okay? Och vinn inshallah paradiset. Genom att du är en underbar, ädel kvinna. Som gärna vill ta hand om sitt hem. Och ta hand om sin man. Med detta sätter jag punkt för mig själv inshallah. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att underlätta för varenda syster som har problem. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att underlätta för varenda syster då hon ska gifta sig. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att underlätta för varenda syster som har bestämt sig för att gifta sig, skaffa sig ett hem. Jag ber Allah subhanahu wa ta'ala att belysa hennes hjärta med iman. Och belysa hennes hjärta med iman och med tålamod. För att detta är tålamod. Visst, i början kommer vara lyckligt. Och lyckan är, precis som man säger, på arabiska brukar man säga, en månad av honungsmånen, shahr al-asal, det är en månad, och resten är basal, resten är lök. På arabiska, okej? Okay? Man brukar säga, man har en smekmånad, och resten är lök. Det rimmar på arabiska. En shahr, alltså en månad som är asal, och resten är basal. Så en månad som är honung, och resten är lök. Så att du beter dig, du hamnar in i ett mål av konflikt. Det gäller att du härskar över och kontrollerar det. En duktig pilot är den som kan styra flygplanet när det är oväder. Inshallah, lycka till syster och ha tålamod och be Allah subhanahu wa ta'ala om hjälp hela tiden. Varenda salat, be honom om hjälp. Det är ingen annan som kan hjälpa dig utom han. Och din man kommer aldrig att kunna göra någonting eller bete sig någonting utom det som Allah subhanahu wa ta'ala har förutbestämt. Så ha tålamod och be Allah subhanahu wa ta'ala om hjälp. Med detta sätter jag punkt för idag. För mitt sätt. Så jag hoppas att ni kommer att skicka in frågor och kringa in inshallah. Så att vi kan byta lite information. Jag säger inte att jag har full. Du kanske har tips syster. Kom in med det. Bror, om du kanske har tips. Och säg hur du har vunnit din frus hjärta. Ring in och meddela. Skicka ett sms inshallah. Med detta sätter jag punkt för idag. Subhanakallahumma bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik.